Hej allesammans och välkomna tillbaka. Idag ska jag spela in en video som jag tror att många av er kommer uppskatta. Och det är inget mindre än en gravid Q&A. Jag har fått så mycket frågor nu under graviditeten. Jag har faktiskt, om jag ska vara ärlig, varit ganska dålig på att svara på dem. Men nu har jag samlat de mest ställda frågorna och så tänker jag att jag svarar på dem i en video istället, för att det är enklare att sitta och prata än att liksom svara på Instagram. Så vi sätter igång direkt. Jag är ju bra på att prata, så att jag tänker att det är bättre att sätta igång direkt, annars kommer den här videon bli så jävla lång. Okej, den mest ställda frågan och den mest klassiska frågan är ju: när har du BF? Och det beror på vem man frågar. Nej men så här, jag har ju gått på ganska mycket gynekologbesök både i Sverige och i Italien. För att jag var ju i Sverige i 5 veckor för jobb. Och sen så har jag ju varit här såklart i Italien på massa besök. Och i Sverige så säger man att mitt BF är 19 januari. Men i Italien säger man att mitt BF är 23 januari. Men det är ju samma vecka, så att någonstans här är mitt BF. Ja, jag säger 19 för det är det de säger i Sverige. Men ja, någonstans typ i mitten på januari så borde hon komma. Hur mår du i din reumatism under graviditeten? Har du behövt pausa någon medicin? Hur känns allt? Jag är i vecka 28 nu när jag spelar in videon. Men fram tills för typ 2 veckor sedan så har jag faktiskt mått superbra med min reumatism. Jag har knappt haft ont. Jag har inte känt någonting. Men det har ju också varit typ sommar fram tills nu. Alltså det är nu det börjar bli kallare här i Rom. Och jag mår ju alltid bra på sommaren, så att vi får ju se hur vintern blir. Men för 2 veckor sedan så började jag få väldigt ont i ryggen och nu har jag ganska ont i ryggen typ varje dag. Och jag antar att det är för att bebisen väger över 1 kilo nu. Jag blir större, kroppen liksom väger mer. Liksom fram till vecka 26 så kände jag knappt av min reumatism alls. Alltså, ja, jag skulle typ säga att jag kände av den 0. Men nu senaste veckorna har jag tyvärr känt av den ganska mycket. Jag får ta det som det kommer liksom, jag kan inte göra någonting åt det. Och jag går tyvärr inte på någon medicin för min reumatism, för att den medicinen jag tog innan jag blev gravid får man inte ta under graviditeten. Och då kände inte jag för att börja hitta någon medicin som man får ta under graviditeten för att se om den kanske funkar. Ja, och så vidare. Så att just nu är jag medicinfri, men jag håller verkligen alla tummar och tår att det fortsätter så här bra som det faktiskt har gjort hittills. För att det var ju någonting som jag var väldigt rädd för inför den dagen jag skulle bli gravid, hur jag skulle må i kroppen. Men som sagt, än så länge så har jag mått väldigt, väldigt bra, så det känns skönt. När började din mage synas? Svårt. Alltså grejen är att jag var ganska svullen där i början, så att alltså jag såg absolut inte gravid ut. Men jag var väldigt svullen på kvällarna redan i vecka typ 11-12, vilket gjorde att jag hade liksom en liten mage. Men jag skulle nog säga att magen började synas på riktigt, alltså att det blev liksom, den inte gick att gömma, eller vad man ska säga, i vecka typ, gud vad kan det ha varit, vecka 18, vecka 20, någonstans där så började det liksom bli att även om jag hade på mig en icke åtsittande klänning eller tröja så syntes magen ändå. Sen är det många som undrar om illamående. Har du inget illamående alls? Mår du inte illa alls? Det är just nu mitt värsta mående. Jag vet inte om jag klarar att göra det här igen. Och det är väldigt många som undrar just om illamående. Och nej, jag har faktiskt varit otroligt skonad från illamående. Jag var illamående någon dag där i början av graviditeten. Men annars så har jag inte varit illamående alls. Jag har inte spytt en enda gång. Så att där har jag verkligen bara haft tur. För att jag vet att min mamma spydde typ hela graviditeten och var illamående hela graviditeten. Och jag var ganska rädd att det skulle liksom hända mig också. För jag tänkte att jag antog att man som kvinna har en ganska lik graviditet som ens mamma. Men vi har verkligen haft, våra graviditeter har varit som natt och dag. Så att det är jag faktiskt väldigt tacksam för. Illamående, jag kan inte ens föreställa mig hur det är att vara illamående större delen av graviditeten. Så att nej, jag tror inte på Gud, men tack Gud för att jag inte har varit illamående. Hur känns det att du är relativt ung och ska få barn? Jag vet inte. Jag har nog inte tänkt på det så mycket. Jag är ju 25, kommer vara 25 när hon föds.
Nej, jag har faktiskt inte tänkt på det alls. Jag har inte reflekterat över att jag är ganska ung. Nej, jag tänker bara att oavsett ålder att det här ska bli otroligt spännande men också läskigt. Men jag ser fram emot det. Men jag har aldrig tänkt på min ålder i sammanhang med barn. Har ni bestämt bebisens namn? Och det har vi faktiskt gjort. Vi hade faktiskt bara ett pojknamn och ett flicknamn när jag blev gravid, som vi hade pratat om tidigare också. Det var så här, är det en kille så kommer han heta det här, är det en flicka så kommer hon heta det här. Så att namnen har typ varit bestämda sen innan jag blev gravid. Och vi hade inga andra alternativ. Det fanns bara ett flicknamn som vi båda tyckte om. Och det är det kommer bli. Ska du föda i Italien eller i Sverige? Nej, jag kommer föda i Italien. Och det är bara för att alltså, jag vet att många blir så här fundersamma. För att jag är mycket i Sverige. Men jag och Adem, vi bor ju i Rom i Italien. Det är här vi vill att vårt barn ska växa upp. Det är här de kommer gå förskola. Förmodligen skola. Så att jag kommer föda här. Och det känns faktiskt väldigt, väldigt bra. För att jag hoppas liksom, utan att bli påhoppad och utan att få skit, så alltså jag vill verkligen inte föda i Sverige. Alltså efter allt jag har hört om förlossningsvården, efter mina vänners upplevelser, så känner jag bara tack men nej tack. Det känns så tryggt och så skönt att jag kommer föda här i Italien faktiskt. Vad ska hon heta? Det kommer jag inte berätta faktiskt. Det får ni veta när hon föds. Jag kan säga så här att hennes namn kommer börja på S. Baby S. Vart köper du dina gravidkläder ifrån? Vad är bästa gravidkläderna? Vad måste man köpa? Jag har inte köpt så mycket gravidkläder om jag ska vara ärlig. Jag har köpt en mammapyjamas från Lindex som jag pratade om i en vlogg tidigare som är magisk. Sen har jag köpt 2 par byxor från Boob Design och några BH därifrån. Och sen har jag köpt jeans från ett svenskt gravidjeansmärke. De gör bara alltså gravidjeans som heter Illoyoti. De gravidjeansen är så snygga och så sköna. Men utöver det så har jag inte köpt några mammakläder. Alltså det är typ mest bara byxor jag har behövt köpa för att obviously så passar inte mina gamla byxor. Men annars har jag bara kört, om jag köper liksom vanliga kläder, då har jag bara köpt en storlek större. Och mitt bästa tips faktiskt när man är gravid, om man trivs i det, det är att köpa alltså tajta klänningar. Jag har på mig nu, det är typ det jag har bott i under min graviditet. Alltså det är tajta långklänningar. För att jag tycker det är så fint att visa magen. Och klänningar är bara så enkelt, man behöver liksom inte tänka så mycket. Så att mitt bästa tips är typ det. Köp massa snygga, tajta vardagsklänningar. Oj oj oj. Nej men alltså folk måste lugna sig. Här är någon som frågar, vill ni ha fler barn? Och jag känner så här, men vänta. Vårt första barn har inte ens fötts. Och nu ska vi börja prata om fler barn. Nej. Nu tar vi lugnt, sakta i backarna. Låt mig bli mamma först och sen kan vi prata. Och så får vi se. Jag är ju dock en person som inte har haft särskilt stor barnlängtan tidigare. Alltså jag kanske ändrar mig totalt såklart när jag får barn. Alltså just nu känner jag nog att jag hade nog varit nöjd med ett barn också. Alltså att jag tror inte jag har ett behov av att skaffa fler barn. Men sen är det såklart, det är ju svårt att prata nu för jag har aldrig haft barn. Jag vet inte hur det är att ha barn. Jag kanske älskar barn när jag väl får mitt första barn och känner att nej men gud, jag vill ha 1 till, 2 till. Men det tänker jag att det får tiden utvisa. Det går ändå liksom inte att planera sitt liv och hur man vill ha det, utan man får ta det som det kommer. Så att, who knows, vi får se. Kommer du att amma? Ja, alltså min tanke är att jag ska försöka amma och ge det en chans. Men om jag känner efter ett par veckor att det inte går eller att det inte funkar för oss, eller att det är någonting som bara skaver med att liksom amma, så kommer jag sluta. Alltså jag är ingen sån som känner att så här, jag måste amma, men jag vill jättegärna testa och jag vill gärna amma. Men jag har ingen prestige i om jag inte ammar. Så att ja, funkar det så funkar det, funkar det inte så kommer jag inte amma. Men mitt mål är i alla fall att testa och försöka i ett par veckor. Vad har ni köpt hittills och vad planerar ni att köpa innan bebisen kommer? Jo, vi har typ köpt det mesta nu tror jag. Vi har köpt barnvagn. Den har inte kommit än, men vi har beställt barnvagn. Vi har köpt babyskydd. Vi har en resevagn. Vi har lite babykläder. Vi har bärsjal. Vi har ett minibadkar. Ja, nappar, nappflaskor. Ja, alltså jag tror typ vi har införskaffat
det viktigaste liksom. Alltså det man typ behöver, vilket är babyskydd, barnvagn och kläder. Men jag tror det enda vi har kvar att köpa, det är en sån baby, nu fick jag hjärnsläpp, jag vet inte vad det heter, babymonitor. Alltså sån liten kamera som man kan se liksom när hon ligger och sover i rummet om vi är i ett annat rum. Den har vi kvar att köpa och en liten spjälsäng. Men annars är vi helt redo för hennes ankomst, vilket känns helt sjukt. Att liksom, ja, vi har allting på plats. Ja, det är så sjukt. Hur har du mått under graviditeten? Har du mått dåligt eller hyfsat bra? Svårt att svara på, för att första 5 veckorna av graviditeten mådde jag piss. Och det förklarar jag i videon som ni kan klicka på här. Men det var ju att jag hade massa komplikationer i början. Jag hade en inre blödning i livmodern, de visste inte varför. Och på grund av det så mådde jag väldigt, väldigt dåligt. Så första 5 veckorna var faktiskt katastrof. Alltså, om jag ska vara ärlig så har jag nog aldrig mått så dåligt i hela mitt liv. Men efter de 5 veckorna, jag tror det var ungefär 5 veckor, så har jag mått jättebra. Alltså jag ska verkligen inte klaga. Jag har inte haft något illamående. Jag har faktiskt mått väldigt, väldigt bra om jag jämför med många nära och kära som har varit gravida. Så att jag är verkligen tacksam för det. Men det är klart att jag fortfarande har gravidsymptom liksom. Jag hade lite foglossning i början. Nu på kvällarna har jag börjat få väldigt mycket sammandragningar. Jag har fått fett mycket små finnar i ansiktet, vilket jag aldrig haft tidigare. Jag behöver ju gå upp och kissa flera gånger per natt för att min blåsa är så här liten. Alltså så att det är klart att jag har massa gravidsymptom. Men jag måste ändå säga att jag har mått otroligt bra. Vilken barnvagn ska ni ha? Vi har beställt Bugaboos Donkey. Den borde faktiskt komma till oss om ungefär en månad. Och vi har beställt den i en brun färg, vilket är min favoritfärg. Så att jag är supernöjd. Vad är skillnaden mellan vården som gravid i Sverige och i Italien? Och jag vet inte, det är lite svårt för mig att svara på, för att jag har ju bara gått på 3 barnmorskebesök i Sverige och alla andra har jag ju gått på här i Italien. Men av vad jag har fått berättat av vänner som har varit gravida i Sverige så är nog största skillnaden att man går på mycket fler kontroller här. Alltså du går och gör ultraljud mycket oftare, du träffar din gynekolog mycket oftare. Ja just det är väl också största skillnaden. Här går man till en gynekolog hela graviditeten, medans i Sverige så går man ju till en barnmorska. Men annars tror jag typ inte skillnaderna är så mycket större. Det är väl just mer att du har mycket mer läkarbesök och ultraljud här än vad du har i Sverige. Och här i Italien så har du rätt att välja om du vill ha kejsarsnitt eller inte. Om du vill ha kejsarsnitt så behöver du liksom inte ha någon anledning till det, utan du får det beviljat oavsett vad anledningen är liksom. Var bebisen planerad? Och alltså nej, det var inte som att vi var så här: okej, nu kör vi, nu skaffar vi barn. Men vi har ju såklart pratat om barn och sagt att vi gärna vill ha barn inom 2 år. Men hon var absolut inte planerad, men väldigt, väldigt välkommen. Det låter så klyschigt att säga så, men verkligen, alltså vi är så glada över att hon kommer och joinar vår lilla familj i januari. Har du blött någonting under graviditeten? Och ja, jag blödde lite grann i början av min graviditet. Det hände typ, kan ha varit 3-4 gånger. Och hade massa andra symptom, så att i början misstänkte man ju först att jag hade utomkvedshavandeskap och sen misstänkte man ju att jag hade fått missfall. Men jag sa ju det tidigare, jag förklarar mycket mer i videon som ni kan klicka på här. För att det är för långt för att ta upp igen liksom. Men där kan ni få höra om hur starten på min graviditet var. Ja, och sen den här frågan visste jag att jag skulle få otroligt mycket. Det är ju, jag har för mig att du sagt tidigare att du inte vill ha barn. Vad var det som fick dig att ändra dig? Var det något särskilt som fick dig att ändra din åsikt om att skaffa barn? Och alltså jag bara antar, precis som allting här i livet, man ändrar sig, åsikter ändras, man förändras. Och samma sak hände mig liksom. Jag kände absolut förr att jag inte vill ha barn. Jag var ganska bestämd på att jag inte vill ha barn. Men för mig ändrades det när jag träffade Adem. I min tidigare relation så kände jag verkligen att jag vill inte ha något barn. Och jag kommer inte skaffa barn. Men sen när jag träffade Adem så började barnlängtan gro lite grann. Och jag kände att ja, men den här killen vill jag skaffa barn med.
Så att för mig var det nog bara att i min förra relation så var jag så säker på att jag inte ville ha barn för att han inte var rätt för mig och att jag kände kanske någonstans att han inte skulle bli en bra pappa. Men med dem så ändrades det och därför ändrade jag åsikt. Ja. Tycker du det varit jobbigt eller stressande med kosten, exempelvis vad man får och inte får äta? Nej, alltså jag tycker verkligen inte det har varit jobbigt. Alltså så här, jag äter ju inte fisk och skaldjur så att det har inte varit något problem att hålla sig undan det. Jag äter ju inte chark, alltså jag äter ju inte gris så att det har inte varit svårt att hålla sig från det. Kaffe, jag dricker knappt kaffe så det har inte heller varit svårt för mig. Så att det enda typ, nej alltså jag vet inte, det har verkligen varit 0% jobbigt eller stressande för mig. Men det är väl antagligen för att jag har varit en picky eater sen innan jag blev gravid. Så att det mesta av det man inte får äta när man är gravid äter jag ändå inte. Och sen är det så här, jag har säkert råkat äta någon opastöriserad ost. Men som min gynekolog här i Italien sa att så här, när det kommer till kosten så är det rekommendationer. Alltså nu gör inte jag det, men skulle du äta musslor en kväll eller skulle du äta opastöriserad ost någon gång under graviditeten, det kommer liksom inte hända någonting. Det är inte farligt. Så att han bara, så länge man gör allting med måtta och man gör det kanske någon gång ibland så är det okej. Så att jag har bara kört på det han har sagt. Så att ja, jag har smakat lite råbiff. Jag har säkert som sagt ätit fel ost. Men jag är inte orolig eller stressad för det. Har du haft några cravings? Och just nu har jag inga cravings. Jag hade cravings i början av graviditeten och det var svenska ostbågar och rött kött. Otroligt konstiga saker jag har cravings på, men det var de två sakerna jag verkligen cravade. Alltså just ostbågar, alltså jag kunde äta en halv påse ostbågar om dagen. Alltså jag var besatt av ostbågar. Och så var jag jättesugen på rött kött. Men efter det så har jag typ inte haft några speciella cravings faktiskt. Är namnet svenskt, albanskt eller italienskt? Och namnet, men namnet är italienskt. Det skulle jag nog säga. Alltså det finns ju folk som heter det här utanför Italien såklart. Men det är nog ett ganska italienskt namn skulle jag säga. Vilket var det första tecknet på att du var gravid? Alltså grejen är att jag hade typ inget första tecken. Det låter jättekonstigt. Jag hade bara en känsla av att jag var gravid. Min mens var inte sen, jag hade inga symptom. Men jag bara fick en känsla av att jag vet att jag är gravid. Och sen så inväntade jag ändå min mens innan jag tog ett gravtest. Mensen kom inte, så dagen efter mensen borde ha kommit så tog jag ett gravtest och det visade positivt och sa att jag var gravid. Men ja, så det var bara min intuition typ som sa att jag var gravid. Vill du föda naturligt? Om ja / nej, så varför? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte bestämt mig än. Just nu så lutar det åt att jag kommer göra kejsarsnitt. Men som sagt, inget är bestämt eller planerat än. Min magkänsla och så lutar absolut mer åt kejsarsnitt. Och det är på grund av flera olika anledningar. Men framförallt på grund av att jag är rädd. Men också för att jag har reumatism. Men jag ska bestämma mig nu i november hur jag vill göra. Men magkänslan säger absolut, alltså den lutar mer åt att det blir kejsarsnitt än att det blir en naturlig förlossning. Men vi får se. Och det är också det jag tycker är så skönt här i Italien, att man har rätten att bestämma vad man vill göra utan att behöva förklara sig. Har du haft några annorlunda gravidsymptom som folk inte riktigt pratar om? Ja, det kan du skriva upp att jag har. Jag har fått extremt ökad hårväxt. Alltså verkligen på en ny nivå. Jag har blivit så hårig. Jag behöver raka mig otroligt ofta. Och det har inte varit ett problem tidigare. Sen hade jag i början, som jag också pratade om i en video, att i början av graviditeten så var jag väldigt, väldigt kåt. Och sen har jag också haft väldigt mycket flytningar, alltså mycket mer än normalt. Och sen från och med vecka 25 så började jag läcka bröstmjölk. Så att, och det trodde jag liksom inte hände så tidigt i graviditeten. Jag trodde liksom att det kanske kom i så fall i vecka 35. Men jag läcker lite då och då, så att jag måste typ ha på mig BH nu för tiden. För att annars blir det fina härliga fläckar. Sen är det ju många som undrar lite samma sak här. Är du rädd för hur din kropp ska se ut efter graviditeten?
Hur känner du inför kroppens förändringar och så vidare. Och där måste jag säga att nu under graviditeten så har jag inte brytt mig alls. Alltså verkligen inte. Jag måste faktiskt säga att jag har fått sån sjuk respekt för min kropp nu när jag är gravid. Och tycker om den mycket mer än vad jag faktiskt har gjort någonsin tidigare. För att jag tycker att det är så häftigt hur min kropp kan skapa liv. Alltså det är ju verkligen klyschigt. Men mina tankar är verkligen det att jag är så tacksam att min kropp pallar det här. Jag är så sjukt imponerad över hur kroppen är gjord. Så att jag har inte tänkt en endaste stund på att min kropp har förändrats. Och sen är det ju svårt att veta hur det kommer kännas efter graviditeten när hon är ute. Men jag tror än på något sätt att jag bara kommer vara så extremt tacksam att jag inte riktigt kommer bry mig. Jag tycker bara så här, att få ett barn är ju det coolaste och finaste man kan få. Och då är det fan okej att ens kropp förändras. Alltså man har för fan burit ett barn i sin kropp. Det är klart att kroppen förändras. Hur har ditt humör varit under graviditeten? Hade vi haft Adem här så kanske ni hade fått höra en annan story. Men nu är det bara jag här. Jag är stjärnan i dagens vlogg. Nej, mitt humör har nog varit väldigt upp och ner. Alltså jag måste ändå säga att jag trodde jag skulle ha mer humörsvängningar än vad jag haft. Det som absolut har varit jobbigast även för mig, det är att jag blir extremt hangry. Alltså jag har varit hangry tidigare och haft problem med det. Men nu är det på en annan nivå. Om inte jag får mat när jag är hungrig nu, då blir det inga glada miner. Och jag blir lätt irriterad, jag blir arg, jag blir sur. Så att det har ju varit... Så, lämnar det där. Och sen nu senaste kanske veckorna, ja men kanske sen 2 månader tillbaka, har jag faktiskt blivit extremt känslig. Alltså väldigt känslosam. Gud, ljuset har verkligen förändrats. Men jag har blivit sjukt känslosam. Alltså jag har mycket närmare till mina tårar. Jag blir mycket mer påverkad av saker jag läser och ser. Jag har blivit känsligare de senaste 2 månaderna. Jag tror faktiskt att det var det för mig. Jag fick in så mycket frågor, men otroligt många var ju väldigt lika varandra eller var rent ut sagt typ samma fråga. Så jag tror att jag har besvarat nästan till alla era frågor. Och om inte så kanske vi kan göra en ny jag kan inte prata längre, jag har pratat för länge. Så kanske jag kan göra en ny Q&A längre fram. Men jag tror verkligen jag fick med allting. De mest ställda frågorna var ju liksom när jag har BF, vart jag ska föda, hur jag vill föda, om hon var planerad, om vi har beställt namn, vad vi har köpt, bästa gravidkläderna. Det var ju typ de som var de absolut mest ställda frågorna. Och de har jag ju svarat på, så att jag hoppas ni är nöjda. Om ni tycker att jag har missat någonting så får ni gärna kommentera här nedanför, så kommer jag svara på era kommentarer. Och sen kanske blir en Q&A lite närmare förlossningen. Så tack för idag. Det var jättemysigt att sitta och prata lite med er, prata om min graviditet. Ja, alltså det är verkligen, det känns så sjukt att jag ska få en bebis. Fattar ni? I januari så kommer jag hålla min egna lilla bebis. Det är sinnessjukt faktiskt. Nej men gud, alltså jag är så taggad, men jag är också livrädd om jag ska vara ärlig. Det känns skitläskigt. There's no turning back. Det är ett nytt kapitel i livet. Det ska bli så fett att få göra det här med dem. Men tack för att ni har tittat. Nu började jag pladdra på alldeles för mycket. Glöm inte att prenumerera på kanalen och vi hörs. Puss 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 puss.